objekt som ska printas får inte vara trasiga. Det betyder att insidan av alla ytor ska vara en insida. Och på det sättet vet printern på vilken sida printningsinnehållet ska komma. Och hur får vi reda på det? Jo, under menyn här hittar vi Mesh Display och vi kan välja Normals. Vi ökar lite på de här strecken så vi ser bättre. Vi kan se att kuben här ser bra ut. Alla utsidor pekar utåt, det vill säga printningsinnehållet kommer på insidan av alla de här ytorna. Då vi gör ett objekt på följande sätt så kan det ibland leda till att de här ytorna inte riktigt fungerar som de borde fungera. Och vi ska se hur det lyckas. Jag skapar en figur här. Nu avslöjar linjerna att det finns en yta som är vänd fel väg. Och det här kunde vi alltså inte printa ut. För att åtgärda det här så kan vi välja den yta som är felvänd, gå till Normals och Flip. Om det är flera så kan vi välja alla ytor och välja Recalculate Outside. Och nu ser vi att alla normaler pekar utåt och printern kommer att veta på vilken sida av ytan som printningstråden ska placeras.